om du vill vara med om en otrolig förvandling, så måste du ha rätt ingrediens. Det är en liten nypa ljus och det är en torsk, några räkstrån. Kväm en bläckisk på, några droppar bläck. Det är helt otroligt och magisk, fisktastisk, men sant. Det är helt otroligt vad vetenskap kan. En anemon ifrån havets blomsterbär. Blanda alltihop med i en skål. Snart andas du med gällar, men innan du kan bli en gädda, blanda i ett täck från någon ål. Det är helt otroligt och magisk, fiskfastisk, men du, det är helt otroligt vad vetenskap kan. Som kan helt utan risk bara av en droppe göra dig.